sidste sommer, aftens morgen 2011. Så det blev ganska blåsigt idag. Det ska ju inte bli regn i alla fall. Ja, nu ska jag cykla ner och runda runt torget och se om det är folk. Det är säkert en dag som detta. Klockan är bara 9 på morgonen. Det är midsommarkajerna. Ja. Ja. Det är lite blåsigt, lite kallt idag, men... Går ju an. Va? Går ju bra ändå. Ja. Ja, nu ska jag ta in oss torget. Sommarvärmen. Hallå Karina. Hallå. Svann Carina in bland väskorna. Är där inne någonstans. Här kom hon. Är det pärs i varje fall? Ja. Ja, nu har hon hittat en pärs i väska. Var det snygg? Ja, den är snygg. Vad är den? Vad är den här nu? Här är den. Ja, ja. Ta ut igen här. Det är ganska trångt här. Kom ut. Kom ut. Yes. Du har en påsäljning direkt. Va? Påsäljning direkt. Och så söta de var. Ja. De? Ja, det var ju söta. Thank you.
brukar jag vara. Skitväder då. Ja, regn och rus. Ja. Ja, det är som det brukar vara på midsommar. Det är så jävligt och regnigt. Det är 2011. Det är ingen som sitter där borta i läge. Jag står här i läge. Mycket moln på himlen. Vi hoppas det kommer lite sol när vi ska äta sill och potatis. Nu ska vi gå upp med midsommar och... Ja, det är gott lite. Sill och potatis. Ja. Kommer husen här? Ja. Ja, det var bra. Ja, det verkar det. Det är smaskigt här, va? Djurgården tar vi senare, va? Men var det svenska eller? Ja, italienska. Nej. Ja, det är svenska. Jag ja, jag trodde det var italienska. Ja, det var så. Nej, ja. En till. Jag kan vara svenska. Räcker mig en potatismaj. Så fort du har gått in så kan det vara varmt. Det är strålande ljus. Men nu kommer den igen. Ja. Det ska vara ju. Ska jag vara lite den här bilen. Det är himla gott. Åh gud vad såg det där. Det var solen ju. Vad såg det? Fuck.
ser ahora? No. Man får ta på sig, vet du? Ja. Ja, Karina, det var gott. Är du smockmätt nu? Ja, nu är jag smockmätt. Är du? Ja, ja, ja. Jag syns då vajt lite där. Ja, syns det. Det är helt tomt, du. Var det mycket fil på? Mitt är så tomt. Det är lite grädde kvar. Ja, men det gör ju inte. Ja, det var smaskigt, du. Ja, det var smaskigt. Ja. Verkligen gott var det. Det är nästan som man skulle lägga sig och sova på marken och vila alltså, middag. Vila middag. Ja. Ja, fick vi se lite av blå himmel ju. Ja. Jaha, Karina, nu är det jordgubbar som gäller, du. Ja. Ja. Det är gott. Fick vi sitta inne och äta? Ja, men det är ju inget vidare väder, eller? Va? Det är inget vidare väder ute. Nej, det är blåsigt och det regnar ju inte. Nej. Det känns jordgubbar här. Du har fått jordgubbfläck på tröjan. Ja. Så röda och fina de är. Ja, smaskigt är med lite jordgubbar. Ja, det är gott. Mm. Smaskigt. Mums. Sura och räliga. Nej, det är farligt. Söta goda. Ja, de var faktiskt bättre än torgets. Ja. Det är samma tillverkare. Är det? Ja. Kommer på samma ställe. Smaskigt, va? Ja. Ja. Här borta är mina ögubbar. Ska jag snart borta äta dem också. Ja.